Och nu fortsätter vår omtyckta serie Svensk Finland i fokus. Vi borde nu ha kontakt med Isak Jansson som befinner sig någonstans i Svensk Finland. Hallå, var är du? Ja, jag står ju här alltså i hjärtat av Borgo. Det heter Borgo. Borgo. Jag står ju här vid Borgo älv och ja, som ni ser, arbetet är i full gång här bakom mig. Du är i Stockholm. Ja. Vad har du gjort med pengarna som vi gav dig för att du skulle flyga till Finland? Du sitter på huk, eller hur? För vad vill du säga till ditt försvar? God jul. Nej, tack detsamma. God jul.